Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Inspelningen. Då är det vittnesför med Simon Konto Iversson för att det påkallat av åklagaren som inleder. Varsågod. Ja, tack. Ja, hej Simon. Hej. Jag tänkte att du skulle få börja med att berätta om du känner någon person som sitter här i salen. Och i så fall hur du känner den personen. Eller de personerna. Ja, jag känner Daniel. Sen långt tillbaka. Känner du någon mer förutom Daniel? Nej. Inte så direkt. Jag har lärt känna Hanna på vägen. Lärt känna Hanna på vägen? Ja, genom Daniel. Genom Daniel. Du säger att du och Daniel känner varandra sedan en lång tid tillbaka. Ungefär hur många år pratar vi? Ja, det är ett tag. Jag vet inte. Är det ett år? Är det flera år? Nej, det är flera år. Flera år? Ja. Vad har ni för relation till varandra? Skulle du beskriva, är ni bra kompisar eller är ni bekanta? Nej, vi är kompisar. Har ni umgått mycket med varandra? Ja, till och från. Hur såg du ut under sommaren 2022? Ja, då hängde vi väl lite, käkade lite mat då. Hur skulle du beskriva Daniel där under sommaren 2022? Hur var hans sinnesstämning? Ja, nej. Ja, var det snäll som vanligt, men... Stressad. Snäll som vanligt men stressad. Ja. Och när du säger stressad, kan du försöka utveckla det? Vad menar du när du säger stressad? Hur yttrades det? Jag vet inte. Mycket på gång kanske. Mådde inte bra kanske. Jag vet inte. Nej, men du säger att du upplever honom som stressad. Vad är det som gör att du upplever honom som stressad? Är det någonting i hans beteende? Ja. Jag vet inte. Jag tyckte det bara. Du tyckte det? Du fick den känslan? Ja. Du sa att när ni umgås så brukar ni käka och så. Brukar ni göra någonting annat när ni umgås? Ja, som vadå? Nej, jag frågar dig. Nej, det är... Jag har umgåts. Kompisar. Hängt, tjötat. Har du blivit ombedd av Daniel att utföra några tjänster åt honom? Nej. När ni har umgåts? Nej, inte så. Nej. Namnet Lucius Malumi, låter det bekant för dig? Nej. Nej, det är han som sitter här nere längst ner på den sidan. Har du träffat honom någon gång? Ja, kanske har sett honom. Kanske har sett honom? Ja. När kan du ha sett honom? Ja, när jag körde bil en gång. När du körde bil en gång? Kan du berätta lite mer om den dagen? Jag kommer inte ihåg så mycket. Jag körde bil. Det är som jag har sagt till föräldrar med. Jag har inte... lagt märke till mycket grejer så. Jag körde bil helt enkelt. Men du säger att du har sett honom när du körde bil en gång. Kan du beskriva, var du ute och körde själv den här dagen då? När du såg honom? Nej. Nej, kan du berätta vem var du tillsammans med? Det var Daniel och han. Daniel och han? Ja. Med han så... Var Lucius. Lucius. Vi har ju en utredning kring den här händelsen och dagarna dessförinnan. Känns det bekant att det här sker den 31 juli? Ja, jag har varit för det hos polisen. Ja. Jag har visat bilderna. Det finns ju bilder på alla oss där vid min bil. Liksom. Vad ska jag sitta här då? Nej, tingsrätten har inte tagit del av det du har sagt i förhör. Så därför måste vi ställa lite frågor nämligen. Men det stämmer då att det är den 31 juli som du är ute och kör då med Daniel. Är det korrekt uppfattat? Ja, det kommer jag inte ihåg vilket datum det var. Men... Nej, men det kan vara den 31 juli. Det kan det vara. Och vad är det som gör att du är ute och åker den här dagen? Vem är det som ber dig att föra? Jag kommer inte ihåg. Jag snackade med Daniel och frågade om jag skulle hänga med ut. Jag kommer inte ihåg helt ärligt. Så sätt alltså. Det var ett tag sedan och... Jag menar, jag har inte lagt de här grejerna på minne, så det har jag sagt till föräldrar med. Det är inget som jag... Det är inget som du minns här idag? Nej, liksom, nej. Nej. Jag lägger inte märke till vissa saker som man inte bryr sig om heller. Men om vi säger så här då,
Som jag förstår det så är det du som kör en bil den här dagen. Är det korrekt uppfattat? Vad är det för bil? En vit BMW. En vit BMW. Och det är du som kör bilen. Daniel kör inte bilen. Nej. Nej. Kör han vid något tillfälle? Lånar han en bil vid något tillfälle? Nej. Nej. Ber Daniel dig att köra honom den här dagen? Det kan ha varit så. Det kan ha varit så. Men du minns inte anledningen då i så fall till varför han ber dig att köra honom? Nej. Vad syftet är? Nej. Minns du någonting om vart den här resan, vart ni beger er? Ja, vi var ju... Den dagen var vi på massa olika ställen. Mm. Kan du nämna något av de här ställena? Ja, Hässleholmen. Hässleholmen. Var någonstans på Hässleholmen? Villaområde. Villaområde? Där bilderna är tagna. Mm. Och vad händer när ni befinner er i det villaområdet? Är det bara du och Daniel som sitter i bilen när ni åker dit? Mm. Mm. Och vad händer därefter? Ja, vi är där och väntar lite. Ni är där och väntar lite? Ja. Ungefär hur länge är ni där och väntar? Ja, det... Fan. Är det en kvart? Är det en timme? Ja. Kan du försöka uppskatta? Ja, 30 minuter kanske. 30 minuter ungefär. Mm. Och vad är det som händer sen? Du säger att ni väntar. Vad väntar ni på? Ja, vi åkte runt där och väntade. Det vet inte jag. Så sätt. Sen kom det någon snubbe och så snackade han och Daniel lite. Och sen så kom den här andra killen upp. Så åkte vi därifrån. Mm. Okej, okay, så det kommer två olika snubbar då. Förstår jag det rätt? Mm. Mm. Hur ser den här första snubben ut som kommer? Ja, det vet jag inte. Det vet du inte? Jag har fått se bild, men jag kan inte beskriva. Nej. Vi påstår ju att det är Abdullahi Toho som sitter här mitt emot mig som är den personen som kommer. Ser han bekant ut när du ser honom här idag? Nej, faktiskt inte. Men... Inte? Nej. Men det kan ha varit han som kommer i bilen? Det kan det ha varit, ja. Mm. Och vad händer när han kommer mot bilen? Ja, det vet inte jag. Sitter Daniel kvar i bilen eller går han ur bilen? Ja, de går ut och snackar lite. Och... Han går ur bilen och snackar? Ja. Mm. Hur länge snackar de ungefär? Snabbt. Kan det vara 5-10 minuter? 5-10 minuter. Hur upplever du dem när de står där och pratar? Nej, det var inget jag tänkte på så. Så att... Nej, du har ju blivit förhörd av polisen kring den här händelsen. Ja, precis. Minns du vad du har sagt där? För där har du fått lite frågor nämligen om hur du uppfattar dem. Jag minns faktiskt inte. Nej. Och med rättens tillåtelse vill jag läsa då. Då är det ett förhör från den 6 september förra året. Och det är på sidan 1577 som jag vill läsa. 1577. Mm. Och där i mitten då är det en fråga som kommer. Vad är din uppfattning av deras konversation? Då svarar du, nej, jag tyckte allting kändes så jävla lurigt. Mm. Och sen får du ytterligare en fråga. Ja, men är de så att de pratar vänskapligt? Eller pratar de som att... Och då svarar du, de är stressade. Mm. Kan du dra dig till minnes att du har sagt så här? Ja, men det är samma. Det stämmer. Ja. Och vad är det som gör att du känner att det här känns lurigt? Ja, jag vet inte, för vi åkte fram och tillbaka eller så liksom. Visste inte vad vi skulle göra riktigt. Mm, och när du säger att de ser stressade ut, vad grundar du det på? Ja, det är som jag sa förra gången, man får ju sådana känslor. Mm. Ja, svårt att beskriva. Mm. Jag förstår. Frågar du inte Daniel vad anledningen är till att ni är där uppe? Nej. Nej. Sen säger du, som jag förstår det, som att Lucius sen också kommer till bilen. Kan du berätta om det? När dyker han upp i förhållande till att Daniel står och pratar med Toho? Ett tag efteråt kanske. Ja. En kvart kanske. Något. Ett tag efteråt? Ja. Och vad händer när han kommer? Ja, hoppar in i bilen och så åker vi. Mm. Är det han som ni har... Anledningen till att jag vet att det är han, det är för att jag har sett bilder hos polisen. Mm. Annars hade jag nog inte kunnat peka ut det. Är det han som ni har stått och väntat där uppe på? Eventuellt, eftersom vi åkte när han hoppade in i bilen. Mm, okay. Och vad händer när han hoppar in i bilen? Då åker vi. Ni åker? Var åker ni någonstans? Vi åkte mot motorvägen och så mot tullen. Mm. Vem är det som säger var ni ska åka? Ja, det är Daniel som visar vägen så. Mm. Nu åker mot tullen. Blir det något stopp
under den här färden efter att ni har plockat upp honom. Primecrime.se. Nej. Släpper ni av Lucius vid något tillfälle? Ja. Ja, var någonstans? På tullen. På tullen. Kan du specificera det lite mer? Ja, vad menar du? Var någonstans på tullen? Ja, det står där, protokollet. Mm, men nu frågar jag dig om du minns var någonstans på tullen. På en parkering. En parkering? Ja. I närheten av någons bostad? Ja. Av vem? Hyfsat nära. Ja, vilken bostad då? Hannas. Hannas. Och när Lucius då hoppar ur din bil, var tar han vägen då därefter? Upp i skogen. Upp i skogen. Minns du om Daniel och han pratar om någonting när han hoppar av? Nej, det tänkte jag inte på så. Nej. Och vad hände därefter då, när ni har släppt av Lucius? Åkte vi till Donken, tror jag. Det var. Mm. Och Lidl eller något. Donken och Lidl. Kom vi fram till hos polisen. Mm. Om vi pratar lite om stoppet vid Lidl, vad minns du från det? Vad är det som hände där? Jag gick in och köpte dricka. Mm. Och vad gjorde Daniel? Han stod och pratade med några utanför. Mm. Vad var det för personer som han pratade med utanför? Ja, det vet inte jag. Det vet du inte. Du gjorde inga iakttagelser av de här? Nej, okay. Jag satte mig i bilen. Jag förstår. I samband med att Lucius lämnar din bil, minns du då om Daniel säger någonting kring vem han är? Nej, det var någonting, något soldados eller något. Vad sa du? Soldados eller något kanske. Soldados? Ja, det var något sånt. Okej. Okay. Så. Vad tolkar du det som? Jag har inte tänkt på det så. Satt, liksom. Nej, du har i förhör... Man tolkar det som hur man vill. Du har i förhör fått frågan kring det här och då har du sagt soldat. Det låter ju liknande. Ja. Eller så de har uppfattat det kanske. Är det så polisen uppfattat det? Ja, kanske. Men du har sagt soldados. Okej. Okay. Eller något sånt. Du har inte sagt soldat då alltså? Nej, inte soldat. Okej. Okay. Polisen... Det låter ju likande. Ja, okej. Okay. Men vad tänker du då när du hör ordet soldados? Vad betyder det då för dig? Det får någon språkkunnig svara på. Mm. Du har inte gjort någon reflektion över vad det begreppet innebär? Nej, inte så. Det låter ju likt soldat. Mm. Du ställde ingen följdfråga om vad det här var för person eller liknande? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Nej. Faktiskt. Förstår. Jag tänker lite kring det här. Jag förstår ju att Daniel åker med i din bil den här dagen. Har du skjutsat Daniel vid något annat tillfälle? Jag frågade ju det tidigare, men jag förstod att du inte hade gjort det. Var det korrekt uppfattat? Ja, jag har kört han innan så. Ja. Kan du dra dig till minnes om ni har gjort någon längre resa ihop någon gång? Ja, vi har åkt till Varberg och Ulricehamn. Varberg och Ulricehamn? Ja, jag har varit. Till någon annan ort i Ulricehamnskommunen? Ja, det var där Trädet, tror jag, det var någon sa. Trädet. När sker det ungefär? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nej. Sker det före den här dagen då du träffar Lucius? Vet jag faktiskt inte. Nej. Jag har svarat på innan. Mm. Men jag har glömt av det mesta med. Mm. Vad är anledningen till att ni åker till Trädet då? Det vet inte jag faktiskt. Nej, vem är det som bestämmer att ni ska åka dit? Det var Daniel. Mm. Och vad händer när ni kommer till Trädet? Han hoppar ur bilen och så går iväg. Mm. En bostad. En bostad? Mm. Vad är det för form av bostad? Bostad som låg nära vägen. Mm. Är det en villa eller är det ett lägenhetshus? Nej, ett lägenhetshus. Frågar du vad han ska göra där? Nej. Nej, jag tror inte jag har någon fler fråga. Vi ska se om min kollega har någon. Han skakar på huvudet. Då tackar jag där. Ja, tackar. Vänta, gå inte än. Jag hör om någon annan har en fråga. Måste kan du biträda dina? Ja, tack. Nej, har du gått till Gilberg? Ja, tack. Hej Simon. En fråga. Ja. Det blir några frågor blir det förresten. Under den här tiden, vi pratar nu slutet
juli och så ja, 31 har ju åklagaren pratat till om sådär. Pratar han mycket i mobiltelefon, Daniel? Ja. Och hörde du någon speciell, han nämnde någon speciell namn på någon? Eller? Nej, det är inte min business, så jag lyssnar inte. Liksom. Du har i förhör nämnt bossen och Big Boss, att han pratade med någon. Känner du igen det? Ja, jo, men det kan stämma. Ja, det är riktigt. Ja, det kan stämma. Ja. Som han har... Jag har sagt det då, jag minns mer då. Ja, jag kan ju vara lite mer specifik så att vi får ordning på det här. Nu ska vi bara se vad jag har i all världen, vilken sida det var. 658 tror jag det var. 658 i förundersökningsprotokollet. Det är inte säkert att detta åberopas, utan det är bara för att kontrollera. Ja, jag får bara upp en bild på 658. Ja. Kan det vara 1658? Eller? 1658, det kan till och med vara mer än så. Det kan vara... Nej, 1658 måste det vara. 1658. Mm. Det numret kommer inte in här i den här Acrobat. Någonstans vid mitten ungefär. Så tänkte jag bara fråga dig om det är okej för rätten. Mm, det är bra. Du svarar först på en fråga, precis det du redan har sagt nu, så jag bara läser upp det så att du känner igen dig. Nej, under de här dagarna vet jag att han pratar med någon i telefon mycket liksom. Det är det enda jag vet. Det känner du igen ungefär. Ja. Någon person, frågar polisen. Mm. Det enda han sa till mig, Big Boss typ, eller det är bossen typ. Mm. Ja, men det kan nog samma. Och sen så frågar polisen, någon som han benämner som The Big Boss, och så frågar de igen. Ja, bossen ja, eller något sånt liksom. Jag vet inte vem det var eller vem han pratade om. Nej. Men, du känner igen detta? Ja, det är... Ja, men du är med. Jag är med. Och flängs det runt? Någonstans ser jag att du säger att liksom, Daniel, han flänger åt alla håll och kanter. Ja, men det... Är det så du... Tycker jag lite så. Det är lite så? Ja. Mm. Inget lugn i kroppen. Är det så? Ja. Ja. Vi ska vara ärliga här, eller det är klart vi ska vara, men vi öppnar här med att Daniel har själv sagt att han håller på och syssla med narkotikaaffärer och far och flänger med det. Känner du igen det? Jag frågar inte vad du vet, jag bara säger, känner du igen det? Ja, man har snappat upp lite. Ja, okej. Okay. Ja. Jag tror inte han mådde så bra heller då. Ja. Faktiskt, helt ärligt. Nej. Och sen har du berättat att ni är uppe där vid Hjälbyliden. Vart är... Ja, Hjälbygård, alltså i det här villakvarteret, ja, där du har sett foton hos, ja, har du gjort, va, hos polisen. Och sen, då säger du att du upplever att de, liksom, det är lite stressat där när han pratar med en kille. Så är det, va? Mm. Vet du vad de pratar om? Nej, det är inget som jag... snappa upp så kan komma ihåg heller. Daniel har nämligen sagt när han förhörde sig här att det, liksom, de pratar de här två, inte han som kommer med Fodora kläder utan de andra två, att de pratar narkotika. Är du någon, känner du igen detta? Nej, jag känner inte igen. Men du har inte hört vad de pratar om? Nej. Inte. Okay. Jag tänker det skulle kunna vara en förklaring till att man är lite stressad. Ja, det kan det säkert vara, men jag har inte, det är inget som jag har snappat upp. Nej, jag förstår. Så, och... Det där med trädet, du kan inte komma ihåg när om det har varit i datum. Nej, det är svårt. Nej, du ska inte gissa när du sitter under red. Vi släpper det. Tack så mycket. Mm. Då ska vi höra om advokat Svanberg har någon fråga. Ja, jag ska ha en fråga. Hej Simon. Hej. Du kände ju Hanna genom Daniel, så som jag förstår det. Mm, ja, precis. Ja, du vet var Hanna bor. Ja. Ja. Jag går rakt på sak. Vet du om du har varit och lämnat någon nyckel hos Hanna någon gång? Ja, men det har jag inte varit hemma hos Hanna. Va? Var det inte? Det var någon annanstans. Till henne? Ja. Ja, vem var det som så att säga du kom nyckeln ifrån? Daniel. Primecrime.se. Då har jag inga fler frågor. Mm. Advokat Nyqvist, advokat Smedberg. Nej, tack. Mm. Då är förut slut.